eller den värmen och blir inte. Nej, jag bommar på kvinnan. Känns det som att alla är pros? Jag fick han! Oj! Vad fan har vi ändå flinch också? Vad sa jag? Jag fick på ett film. Fan, det är han. Ja! Där är han. Yeah.
Hitmarker, da. Hitmarker, da. Faen, så shit. Nei! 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 Det er hitmarker, da. Fire for det, da. Det var legit en kod hitmarker. Redemption time. Go. No! Nei! Den bogdom bosti på den skulle du ha fikk på den. Og da? Yes! Det går meg gjerne om at... Oh my god, fuck that. Åh! Nei!